Årets nykomling var en priskategori som vi införde i fjol och då det fick den heta Årets bubblare. Och eftersom vi tyckte att det var en sån framgångsrik kategori så valde vi att göra den till stadigvarande. Det är bara det att eftersom det bara finns en vinnare på Årets nykomling så har vi inte bjudit in Årets nykomling till prisutdelningen. Så vi hoppas att ni sitter på webben och tittar. Klart de gör. Ja. Till att börja med så var det så att det fanns många bidrag. Nykomlingarna som vi lyfter, det är bidrag som inte är riktigt färdiga ännu. De har inte uppnått alla tävlingskategorier. De är inte färdiga. Men vi vill säga jobba på! Vi tror att ni kan bli ett sån här superbidrag som vinner webbstjärnan. Kanske nästa år eller året därpå. Juryn vill dock lyfta några webbplatser för specialomnämnande. Dels är det Creativity in the Classroom som får ett specialomnämnande av juryn för att de har en välfungerande resedagbok berikad med olika medieformer. Och till juryns specialomnämnande går också till How to make a difference 2016 som fick ett specialomnämnande för sin idé där man låter två klasser i två olika länder jobba tillsammans kollaborativt med hjälp av internet. Men, Årets nykomling, det kom till ett annat bidrag och nu är det så att det är du som har svaret. Den går till en tvåspråkig webbplats med syftet att ge elever möjligheter att utveckla sina kunskaper om kultur och samhälle där deras modersmål talas. Vinnaren mina vänner, det är... Arabiskahallberg.se! Då har Och Eftersom de inte är här så tänkte vi bara gå vidare. Egentligen så vet jag att det finns en representant från deras skola. Eh, och Det är Veroni. Vill du komma upp och hämta deras saker sen? Kan ja, kan vi, eller kan vi tvinga upp dig nu? Ställer dig på scen. och Vi tar det sen, säger hon. Då går vi vidare.